På Cellavision Chess Cup så delas det idag ut priser från Lunds Schackakademi. Och de delar ut priser till talanger, ungdomsledare, elitspelare och även de som gör stora insatser för svenskt schack. Grundläggande kriterier är att man ska vara ett föredöme som person och att man ska vara född i Skåne län. Och en av dem som jag sitter med här är Jakob Jönsson. Hej Jakob! Hej! Vem är du Jakob? Jo, jag är en av de talangerna i Skåne. Som precis har fått ett pris? Ja. Och vilken klubb spelar du för? Jag spelar för klubben SK Sandlöparen. Som ligger i? Södra Sandby. I Södra Sandby. Och vad har du för mål med ditt schack? Jo, målet är ju självklart för mig att bli stormästare. Men jag brukar sätta mindre mål på vägen. Så just nu har jag mer som mål att komma upp på 2000. Så du tar det först innan du liksom höjer ribban? Ja. Och hur tränar du schack då? Jo, jag brukar kolla på vad jag har för svagheter liksom. Och sen brukar jag träna efter det. Om man nu säger så här, ett sånt här pris man får det. Hur känns det att få det? Jag tycker det känns bra. Motivationen ökar ju så man själv vill prestera mer. Så fler sådana här priser till dig helt enkelt, är det så Jakob? Ja. Härligt, då hoppas vi på det. Tack ska du ha! Tack själv.